Med hö i ladan och skogens sång arbetar vi för framtidens gång. Här finns kraft i traktor och maskin, och hjärtat bultar för gårdens rutin. Hej allihopa. Klockan är nu 01:20. Våran panna har havererat. Det är minus 20 ute. Vi har gäster där. Vi är inne på en nödlösning nu. Där vi ska försöka elda med ved för våran skruv har gått skogen. Här står vi. Det här blir kul, sa de. Köp en gård. Det blir kul. Här kämpar vi för glatta livet och vår rena existens just nu. 20 minusgrader. Just nu så går vi alla på nödläge. Vi har aldrig eldat ved i den här pannan förut. Så vi ska prova med det. Det är våran... Vi har en lösning till. Vi kan elda den andra pannan, men där innanför så ligger det gäster och sover och det skramlar och dunkar och har sig, så det är inte ett alternativ. Så jag ber till Gud nu att det här kommer att funka. För det är så himla kallt. Ja, vilken pers. Ja, det kan man säga. God morgon. Eller ja, kanske inte god morgon. Klockan är 9:30. Jag och Viktor, vi har sovit. Vi fick sova ifrån 2 till 7 ungefär. Och nu har jag koll på pannan. Och Viktor ligger inne och sover. Han fick vara ledig idag för att han hade ju varit uppe hela natten och sådär. Så att, ja. Och då, som ni säkert vet, så eldar vi med ved nu. Istället för flis. Och jag var jättedum och lät det brinna ut lite för långt. Eller jag höll koll på tempen i appen vi har på telefonen. Och då gick jag ut när det började sjunka. Men då hade det ju nästan redan slocknat. Så nu försöker jag få igång det här igen. Går ju helt okej. Men ja, så här ser ju skruvändan ut. Den är ju typ helt rund. Så förmodligen så ska jag försöka leta på material. Eller åka och köpa material. För att kunna liksom fimpa den där och svetsa på en helt ny fyrkant. Ja, hörni, den här som jag gjorde, den vart ju rund. Så nu får vi försöka att skära av den här. Börja om från början. Vi har inte filmat supermycket, men det har ju varit lite grann av en pers. Ja, det såg ju ut som vi misstänkte. De har ju satt 2 stycken rör i varann. Det är det som jag tänkte göra också. Att bygga ihop det här. Jag hoppas ju att den här axeln här inne är slipad fyrkantig. Ja. Vi får ju börja med att skära rent allting.
Det var inte svetsat någonstans där. Nej. Det här har ju lite tunnare gods än vad deras inre bit har. Vilket inte är bra såklart. Så min tanke är att skära ur så att jag spar den och skär ur den och den. Då kan jag få som en bättre infästning för den här. Yes. Så det är svetsat kan man säga därifrån och ut. Så, då är planen att vi ska sätta ihop det så. Då får vi lite styrka kvar i de här. Och sen så kan vi svetsa här ute, så kan vi slå ihop det här ordentligt. Utanpå det sen. Så kommer den där. Den hade man nästan velat haft ner över. Ja, jag kommer nog att skära ner kanterna lite grann här så man får på den. Så ska jag bygga på så jag får den här axeln lite mer fyrkantig. Givet att den här då, även om jag gör den här klokopplingen nu så vill jag ju ändå att det ska sitta lite tajtare än så här. Sen kommer jag ju att få frågan då. Så att jag besvarar den på en gång. Varför sätter du inte in en värmepump, Mats? Jo, jag kan förklara det. Dels så är det ju faktiskt så här att jag jobbar ju lite grann med värmepumpar bort omkring. Jag har hängt med någon gång när jag har lagat någon och lite sådär. Skulle jag installera värmepumpar här så skulle jag behöva storleksordningen kanske 4 10 för 5 hus. Eller 2 stycken 20 kilowattare. Att köpa de där pumparna 600-700 000. Jag vet inte. Men jag tog in något pris någon gång och det var långt ifrån billigt i alla fall. Då har vi inte ens börjat prata om den el de drar och den säkring man måste ha på en sån här gård för att det där ska rulla på. Så att, ja, visst, vi sliter ibland. Nej, men så att det är ju väl värt för oss att lägga de här timmarna ändå. Det är bra betalt per timme. Det man däremot snart får ställa sig själv i frågan om, det är ju, är det värt att byta ut flisbingen mot någonting som kanske är lite mer modernt och fungerar bättre. Det kommer att kosta kanske runt 200 000. Och där kan man ju snart nog börja landa i en tanke om att ja, det skulle faktiskt vara värt att köpa en ny flisbinge. En riktig, inte en som vi har byggt om själva utan en professionellt utförd. Så, nu ska vi se. Ja, men det blir nog bra, bara jag får slipa lite på det. Ja, då är vi redo för fika. Yes, let's do this. Garagefika. Kaffe
äggmacka och köttbullsmacka. Det låter gött det. Jag hade så mycket annat att göra idag, det är det som är problemet. Ja, så är det ju. Det är mycket att hinna med. Och sen var vi också helt ensamma mer eller mindre. Ja. Nu kommer ju Moa hem, men hon vill inte vara med och fika. Men annars så drog ju alla i morse. Björn och Viktor och Moa. Och kvar vart vi, som egentligen ska iväg på annat jobb. Ja. Vi ska svetsa plattjärn på den där skruven. Så vi får en rak, eller? Så att vi får en rak. Då kan vi mäta ifrån det. Tanken är att den här flispannan som vi har nu, att det är det som ska vara våran backup-panna. Så planen är ju att bygga en panncentral med ett stort flisförråd där vi liksom kan flisa in 300 kubik. Och att man bara gör det en gång om året. Och att man också kan köra in hjullastaren och skyffla ihop det och rätta till det eller vad man nu vill göra. Yes. ...44. Det där. Jag behöver nog sätta en liten loppa i den så att jag får någonting att utgå ifrån. Så. Buntband. Yes, ska bli. Och Känns det bra? det känns tillräckligt bra för att jag ska våga sätta en liten punkt till i alla fall. Jag har för kort sladd. Ja, men det har jag lösning för. Nu har jag börjat sitta fast på ena sidan. Sen ska vi slå ihop de här och kapa rent dem lite. Och sen så kommer det andra röret överallt. Så vad jag kommer att göra nu är att jag kommer att helsvetsa den här på alla sidor. Och skära till de här. Och sen så kommer jag tillbaka igen. Ja, då är en sida klar. Över till nästa. Och det innebär att den här kapade vi vid axeln. Men om vi säger att den är 68 kan vi säga. Ja. Då har vi kärnan en centimeter. Ja, men då när jag ritar ut 68, då är vi där. Och kanske jag tar av en millimeter extra. Men sätter jag på den här nu, om vi utgår ifrån att kapskivan är så tjock, så har vi ju ändå förlängt den kanske 8 millimeter.
Och de 8 millimeterna får vi hoppas kommer att göra nytta. Så, då är den kapad till vad vi hoppas och tror är rätt längd. Så nu ska vi bara ta oss an det tjockare röret där och få på det så att det ser bra ut. Så, och så mäter vi in det. Så, har jag mätt in det. Då ska vi ha den biten där. Kapar vi loss den och så trär vi på den och så får vi se hur det ser ut. Så, då har vi kapat den här. Trär vi på den här. Så, och så ska den ligga jämns i kant här ute. Så. Och sen är det bara att fräsa fast den här inne. Ja, nu sätter vi fast det här. Yes. Så. Och så. Åker vi. Yes. Det här hålet nu, det är 2 centimeter ifrån toppen på skruven. Så att för att veta vart jag ska borra nu då, så vet jag ju att den där är 75 centimeter ner här ska hålet ligga. Så hörni, där ska vi ha ett 12 mm hål. Men vi börjar med att göra ett 5 mm hål. Ja, vi skaffar hårdmetallskruv. Jag är inte säker på att det här är bra. För den är ju samtidigt skörare än en vanlig blötjärnsskruv. Men jag tänker, vi testar. För att nu ska ju det här bara vara att sätta på vinkelväxeln och dra åt. Nej men titta. Så att det där är det vi går ut med. Och det här är det vi plockade bort. Men från början, när det en gång tillverkades, så såg den ju ut så här. Så att vi är ju inte far off. Så att vi hoppas och tror att, givet att den här nu är 1 centimeter längre, så den går in mer på axeln. Och att den är förhållandevis ny, så kommer det här att fungera. Nu måste du ju vrida på den. Jag såg det. Ah. Det ska typ gå där, rakt ner. Nu så ska vi switcha faser så att skruven snurrar baklänges. Utan nu väntar vi till att de är klara där ute och redo för att mata in skruven. Och sen kör vi. Kör! Kör hela tiden! Ja. Nu måste någon lite bättre arm hjälpa mig.
Ja, dutta lite. Dött! Dött! Ja, mera. Mera! Mera! Stopp! Bra! Lite till! Mer! Stopp! Bra! Byt fas! Ja hörni, nu börjar vi bli klara. Vi har börjat tända den andra pannan. Det här är extra pannan, den är uppe i 80 grader nu. Vi har kämpat hela dagen. Så det här är sista laddningen nu. Eller det blir kanske en till för att de får hjälpas åt att värma upp systemet. Men Mats håller på och tända upp flispannan. Efter mycket om och men så är tallrikarna i baljan på plats. Vi har tippat i lite flis och skruvat fram och än så länge funkar det. Viktor, han har börjat städa. Och Mats har börjat tända upp. Här står de och trycker för att undkomma kylan. Öppna lite får vi se. Titta, nu börjar det bli fart på grejerna. Det är bara bebislågar. Ja. Ja hörni, ytterligare haveri. Never ending story. Det är så man kan bli tokig. Fast å andra sidan, ska vi nu ha det så kan vi väl ha allt på en gång tänker jag. Men Mats tror att det är en kontaktor. Eller tidrille. Ja, det är jättekonstigt. Eller konstigt och konstigt. Man kan ju köra den här skruven manuellt här. Liksom mata fram. Och sen så har jag ju, du vet ju att kontaktorerna fungerar och jag vet att kontaktorerna får ström som de ska och att de gör det de ska och motorn låter som de ska. Men sen sitter det en tid där, en pulsgivare. Och nu till exempel när det blinkar så ska den ju mata fram. Men det gör den inte. Men om du startar tvångsmatningen samtidigt som den ska dra fram. Ja, då lägger den ju, då får jag hållströmmen till kontaktorn under den tiden som är kvar. Ja. Men så nu har vi kommit fram till att den här har ju någon gång varit utbytt. Och den har ju en inport på 15. Det är lite bra för att den här, de har ju ändå liksom satt med kopplingsschemat här så man kan förstå någonting. Och det är ju så att på 15 där inne Jag ser ingen lampan här så nära. så har vi ju en port som går ner till 18. Så nu ska vi försöka flytta den till port 25. För att när vi mäter nu, vi har ju, jag ska se om jag kan visa det. Det vore kul för våra kära tittare att få. Nu ser jag inte vad jag gör. Förlåt. Som där nu. Ja. Ser de inte? Jo, det gör de. Kan det? Ja, de gör Okej, nu har vi 215 volt där. det. Yes. Och sätter jag nu den här, nu vet jag inte om jag kommer att kunna, men det borde ju vara den. Och så väntar jag på att den ska automatiskt köra fram. Och ser vi får bara ut 36 volt. Och det är det som gör att inte den här kontakten orkar dra. Och det beror ju på att en kontakt i den här Det är slut. är slut. Så nu ska vi försöka flytta den här, för det finns en ledig kontakt här. Som verkar, jag klipper in här ett schema över den här kontaktorn. Eller det är ingen kontaktor, det är tidrille. Där har jag lyckats läsa ut att vi borde få samma funktion om vi flyttar den till den friska kontakten helt enkelt. Så det ska vi göra nu. Så.
Jag har hittat igen den. Den sitter här uppe. Prata högt och tydligt. Mellan 25 så går det till 26 och 28. Så det är där den ska sitta. Så nu när vi går in i en puls, då ska vi få ström där om allting är som det ska. Ja, det får vi. Det får vi. Sen ska vi flytta upp på 28. Och då borde allting börja fungera igen. Så vi ska göra det nu. Ja, så nu har vi bytt plats med den där. Så nu ska vi se om det fungerar när vi... Ja! Så god. Woho! Nu är den ju inställd på vänta 30 sekunder, mata 4. Ja, den matar tillräckligt i varje fall. Vet ni vad vi ska göra? Vadå? Ett kul projekt. Vadå? Jag ska ta hjälp av AI. Mm. Så ska AI få göra ett nytt sånt här skåp åt mig. Ja, vi ska bygga ett nytt. Ja, Själva. det... Det kan inte vara så svårt. Ja, fråga AI, det är han som kommer att räkna ut hur det ska vara. Men jag skulle vilja ha en liten PLC här inne. Eller en liten Uno eller någonting annat. Och, Den skulle man kunna ta bort de här 3 och låta den styra. och låta den styra. Mm. Men vet ni vad? Nu är det lagat. Ja, Det, våran maxiska lösning var inte så tokig. hur troligt är det att det där skulle hända precis idag då? När vi precis liksom har fått igång allting annat. Men det är rätt skönt att det hände idag. Eller? Så. Nu tror vi att vi har grejat det här. Mm. Jag vet inte vad är klockan, Moa. Klockan är 03.30. 03.30. Det är 20 minus. Nu är skruven åtgärdad. Mm. Vi har också fått igång pannan. Eller Mats har fått igång pannan. Han har stått hur länge som helst med att få igång den. Med det där elfelet som gjorde att skruven inte ville Ja, snurra. grejen är att när skruven hade gått sönder och allt var kaos och vi hade fått ihop det och alltihopa. Ja, men då fick vi ett elfel såklart. Mm. Jag vet inte riktigt vad det var, men det var någon givare eller någon tidräknargrej som hade gått sönder. Men nu har Mats löst det. Mm. Han bytte någon port eller vad det var. Men det är i varje fall åtgärdat. Så nu, nu tror vi, eller hur Vilja, att det kommer funka. Och att vi får gå in och sova nu för Ja. första gången. För det har varit 3 verkligen hemska dagar och nätter. Inte bara dagar, nätter. Det här var dygn. Ja. Alltså dygn. Vi har vispat i pannor och vi har eldat för brinnande livet. Mm. Men nu tror vi att vi klarar oss. Ja, och vi väntar ju lite varmare väder här om några dagar. Så att det ska bli skönt. Ja. Så att vi avslutar här och nu med detta. Ja, tack så mycket för att ni har tittat. Glöm inte att hypa, gilla, prenumerera, hela den biten. Yes. Ha det gott allihopa. Hej då! Hej då! Med hö i ladan och skogens sång arbetar vi för framtidens gång. Här finns kraft i traktor och maskin och hjärtat bultar för gårdens rutin.